Jag är Marco och jag är produktions- och teknisk ansvarig här på RSCUED FRUIT. RSCUED FRUIT startade som marmeladmakeriet 2015. Vi räddar ju all möjlig frukt och det är inte bara äpplen utan det är alla möjliga bär och koncentrat och allt förutom kärnor som har kärnor och kärnfrukt. Och frukten kommer ju från alla möjliga, om vi säger så. Det kommer från butiker, det kommer från grossister, det kommer från trädgårdar. 2021 fick vi ju första testmaskinen då och just den veckan fick vi ju jättemycket kiwi. Väldigt svår produkt, i bältpress jobbade vi hårt för att få ut lite juice. Så kom ju testmaskinen och körde vi igång med kiwi. Och vi fick ut, på den dagen vi fick ut mer juice från vaculiqen än vad vi fick från bältpressen på 3 dagar, kommer jag ihåg. Så vi blev förälskade och utav de två eller tre dagar vi hade testmaskinen där. Så vi bestämde oss för att vi köper denna. Alla bärprodukter har ju ökat upp ganska rejält med utvinningsprocenten. Konsistensen är mycket bättre i, och man får också ut mycket mer. På jordgubbarna ser vi en ökning på säkert en 100-150% kontra bältpressen då. Exempelvis jordgubb som bara kletar på bältpressar blir ju så mycket bättre och godare. Jordgubbarna går mycket snabbare att pressa nu. Det är inte så mycket mer manuellt arbete kring maskinen att rensa maskinen för att det blir kletigt och det fastnar och det här. Utan den kör på. Och det finns inga stopp emellan liksom, utan det är vaculiqen, den är ju väldigt enkel att städa. Den är väldigt enkel att ställa om till andra frukter och att bara byta format. Vill du köra en puré så tar det en halvtimme att byta till att köra juice och städa maskinen. Så den är väldigt enkel att jobba med. Vår vattenförbrukning har ju kontra med bältpressen som tvättar bandet konstant dygnet runt så fort man kör maskinen har ju minskat med 55%, 60% ungefär. Bara vattenförbrukningen har ju minskat jättedrastiskt. Och det ser vi ju också som en stor fördel i och med att vi vill vara väldigt gröna och väldigt ta hand om miljön. Vaculiqen är ju flexibel. Den är utbytet i den är extremt bra, speciellt på bärprodukter. Den är ju mer agil, mycket lättare att producera alla de frukterna vi producerar. Och allt från puréer till juicer, besparing av vatten är otroligt jämfört med en bältpress. 4 ledord för vaculiqen är utbyte, driftsäkerhet, flexibilitet och vattenbesparing.